Efter månader av väntan så kom till slut det efterlängtade telefonsamtalet. Traktorn är ihopmonterad igen. Alla delar sitter där de ska göra. Men kommer den att starta? Självklart startar den utan problem som du såg. Det innebär ju inte att alla bekymmer är över. Du vet, följer du den här kanalen så vet du att det blir aldrig som man har tänkt sig. Traktorn startar alltså. Återstår två bekymmer, eller egentligen bara ett. Det första är att jag kan inte köra hem den än för att den är inparkerad. Det står en lift med särmonterad motor framför den. Men de ska försöka lirka ut den när de är klar med en annan grej, så en grävmaskin som står här bredvid. Så det är det lilla bekymret. Det gör att jag kan inte göra den här efterlängtade hemkörningsfilmen just idag. Men det är ändå på gång. Andra problemet kanske du kan se här. Eller problem. Det är snarare ett bekymmer. Om du ser på oljetrycksmätaren så är oljetrycket fortfarande lågt. Trots att alla lager är bytta och allt det som är fixat på den där. Nu vet jag, det var de som föreslog att jag skulle passa på att byta oljepumpen samtidigt. Det fanns ett skäl till att jag inte gjorde det. Det är att det kostar en hel del. Och hålla på och byta. Skulle jag bytt allting som folk föreslagit att jag ska byta så hade det projektet varit helt ogenomförligt. Men jag har ändå tagit itu med att undersöka det här. Verkstaden var naturligtvis också fundersamma över det låga oljetrycket. Så de har gjort en mätning. De plockade bort givaren till oljetrycksmätaren och mätte oljetrycket direkt, och då ligger det inom gränsvärdena enligt verkstadshandboken. Så huvudspåret just nu, det är att det är oljetrycksmätaren. Det är ju en gammal mekanisk givare som har liksom ett litet membran som visar hur högt oljetrycket är i motorn. Och huvudspåret är alltså att det är den här gamla givaren som är dålig. Det gör att eftersom oljetrycket ligger inom de gränsvärdena så kommer vi att köra hem traktorn. Och sen blir första steget att byta den här oljetrycksmätaren. Det finns ju flera olika alternativ till detta. Du kan köpa en Biltema-mätare för ett par hundra. Nackdelen med den här Biltema-mätaren är att den är graderad 0-10 bar, och det är ju en helt fel skala. Vi vill ha en 0-5 bar för att den ska visa tydligt vad som gäller. Den nuvarande gamla originalmätaren har ju ingen gradering på det sättet, utan det är bara rött och grönt, så man ser liksom inte vilket oljetryck det är på motorn, utan du ser bara där. Och enligt instruktionsboken så behöver man inte oroa sig om motorn under tomgång går ner och ställer sig vid det röda. Men det är ändå en sak som man funderar över. Så planen är alltså att vi ska byta köra hem traktorn och sen byta oljetrycksmätare mot en modern elektrisk istället för den här gamla analoga som mäter trycket med membran. Och sen ska vi se vad den visar. Visade sig att trycket är lågt i alla fall. Det är ju inte så lågt att det faller, riskerar motorn. Det finns ju, om ni sett på en bil, så har du ju en oljetrycksvarningslampa som finns för de flesta motorer nu för tiden. Och den tänds vid 0,4 bar.
Och eftersom verkstaden mätt trycket och det ligger betydligt över det, så ser vi det som riskfritt att köra hem traktorn. Och igen, visar det sig att den här oljetrycksmätaren trots allt visar rätt, den gamla, vi sätter dit den nya, så kommer vi att byta oljepumpen. Det finns ju, jag vet att det finns de som har föreslagit att man skulle gjort det direkt, men oljepumpen kan du byta utan att lyfta ur motorn och dela traktorn, utan det kan du göra i efterhand. Nackdelen är att det där är ett dyrt projekt också. Jag har ju kollat på Olsson i Ellus till exempel, och en ny oljepump, det är ingen billig historia. Men å andra sidan, det är ett hanterbart projekt som jag kan fixa själv faktiskt. Och jag har ju verkstadshandboken, och det verkar ju inte helt ogenomförbart. Tappar ju motorolja, tar bort oljetråg, oljepumpen, silduk och tar bort sugsilen. Och så är det transmissionskåpan. Det är ju lite bök eftersom man får plocka bort lastar och sånt, men det känns ändå hanterligt. Ta bort oljepumpen, och sen här har de ju inspektion att man ska ta isär och renovera oljepumpen. Jag tänker mer om man byter den. Det får man ju se var vi kommer någonstans. Men sen är det bara att montera ihop det igen. Och det känns som det här är en hanterbar situation. Det är inte helt ohanterligt. Och nu har jag ju en maskinhals, så det blir ju ett projekt som jag faktiskt kan ta i tur med där inne. Sen en liten reservation här. Det behöver inte vara oljepumpen det är fel på, även om oljetrycket visar sig vara lågt på riktigt. Enligt verkstadshandboken så kan lågt oljetryck även bero på fel i reduceringsventilen, läckande sugledning eller skadat lager. Men lagren är ju bytta, och de andra känns mindre sannolika, så att ur ditt perspektiv, det kanske blir ännu en ny serie med traktorfilmer. Och som sagt, detta är liksom ett par steg i väg i framtiden. Första steget är naturligtvis att byta oljetrycksmätaren, och medan jag spelar in det här så är min pappa och min syster på väg till Norrköping för att köpa en oljetrycksmätare och givare med rätt skala på Gertmans i Norrköping. Vi har kollat att den finns i lager där. Här är bara en kort sammanfattning. Som du ser, motorn rullar på alldeles utmärkt. Startar direkt när man trycker på knappen, så egentligen så är allting som det ska. Det är bara det här orosmomentet med oljetrycket. Och jag vet, många har åsikter, och det får man ha. Jag kommer med en ny video, mer utförlig, när jag har kört hem traktorn. Och förhoppningsvis blir det under de närmaste dagarna. Det står alltså en särmonterad lift rakt framför, och sen står det en grävmaskin till vänster. Men grävmaskinen räknar de att de skulle vara färdiga med idag, och då ska de försöka lirka ut traktorn. Sen kör jag hem den, och då får du en mer utförlig film om hela det här projektet. Tack så mycket för att du tittade. Vill du följa traktorns vidare öden och äventyr, så prenumerera på den här kanalen. Tack så mycket. Ha det bra. Hej.